Nämen tjenare, det är Hampus här igen och välkomna till en video som jag har valt att kalla Super Hexagon Gameplay Let's Do. Nej men, nej, men ja, det här är alltså ett indiespel av någon som inte vet vem, men det ligger i alla fall på Steam för typ 0,5 kronor och jag laddade ner det enbart för att min kusin och partnerkanal som hade fan har också kört det här spelet, så jag var tvungen att göra det med. Men ja, han har alltså också gjort en video på det här spelet. Så om ni inte har kollat den, kolla den nedanför i länken nedanför. Men jag tänkte jag bara kör nu. Jag har kört det en gång förut, så jag vet vad det är och så. Och man är alltså en liten, hur ska jag säga det här? Man är ett hjul, som ni kan se på skärmen. Och det här är bara så här en meny för när man väljer game mode, så det behöver inte bry er om. Men man är alltså ett hjul. Med en trekant längst ut och man ska alltså... ni märker. Man ska alltså undvika de här grejerna, okej. Okay. Och sen den här musiken. Ja, okej. Jag kom ju långt där på första. Lite deprimerande, men ja. Okej. Okay. Alltså man får verkligen huvudvärk av det här. Okej. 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 Nej! Jag tror att Philips rekord är typ 60 sekunder eller någonting att klara sig alltså den här. Så 60 sekunder ska vi försöka komma till. Vilket jag inte kommer göra, men man kan alltid hoppas och vilja. Okej. Oh my god. Okej. Det gick ju bra. Okej. Okay. Kom igen. Jag hatar de här som bara ett hål i sig. Man måste typ hitta ett hål. Eller hitta hålet. Så det bara finns ett hål. Oh my god. Nej! Vad ligger mitt rekord på nu? Jag inte kollar det. Det kan vara kul att se. Men jag tror jag slog det idag faktiskt. När jag spelade in nu. Så... Nej men skämtar du, måste jag snurra igen den här saken. Bäst är 20 sekunder. Gud vad rolig jag är. 20 sekunder. Alltså det här är ju helt sanslöst. Kom igen. Okej. Nej. Last try. What the fuck? Nej! Jag såg mig inte. Eller jag såg inte trekanten. Okej. Okay. Det finns andra difficulties med. Så det här blir sista gången på den här difficultyn antar jag. Man får ju hjärnskador utav sånt där. Känns det som. Okej, nu är den här snurrgrejen igen. Oj, jag klarade. Oh my god. Nej. Jag slog mitt rekord. Yes. Bitch. What the fuck. Okej, nu kör vi ett annat game då. Eller inte ett annat game, men annan difficulty. Jag kör nyss hexagon. Nu kör vi hexagoner. Och det är alltså harder. Så mer elektronisk musik. Eller typ metalliskt. Det vet jag. Åh nej. Fuck. Det går bra ju. Kom igen. Yes. Nej. Vad var det? Okej. En gång till. Oh my god. Vad är det? Ska jag klara det där? Det är omöjligt. Nej, skämtar du? Jag blir så arg på mig själv. Okej, det går bra. Nej! Nej! Det var inte ens meningen. Eller, det är klart det inte var meningen, men... What? Varför jag spricker in i väggen? Kom igen! Vad är det här för någonting? Jag ser ut som en femkant. Alltså man får verkligen... Jag kommer få epilepsi av det här.
Oh my god. Okej. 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 Nej! Hej! Jag tror jag slog mitt rekord i alla fall, men jag vet inte. Jag kan verkligen sitta och spela hur länge som helst. Fast då får man ha ögonskador, så det ska man inte göra. Alltså, oh my fucking god, oh my god! What the fuck? Bästa är 17.33. Det är ganska mycket ändå. Och sen här är sista då. Hexagonist. Hardest. Oh my fucking god. Ja, men det här går ju inte. Ja, men shit. Gud vad fort det går. Oh god, oh god. Nej. Bästa idag. Ha. 5.42. New record. Nice. Ah. Kom igen. Åh, oh, kom igen. Lite till bara. Okej. Nej. I will make it. Jag ska komma till 6 sekunder i alla fall. Det är målet idag. Okej. Nej. 4 sekunder nästan. Gud vad jag är dålig på det här. Oh my god. Det här är omöjligt. Kom igen. Nej. Varför? Nej. Shit på dig. Nej. En gång till. Jag ska klara. Jag är inte klara, men jag ska slå 5 sekunder i alla fall. Kom igen nu. It's now or never. Oj. Nej. Så nära. Nej. Jag var nästan ett vildsvin. Kom igen nu. Jag litar på dig. Nej. Jag blir så trött. I ögonen. Nej. Nej. 5 sekunder. Okej. Nej. Jag vill slå 5 sekunder bara. Nej, 5.07 igen. Skämtar du eller? Det här är omöjligt. What the heck? Alltså det här är ju helt sinnessjukt. Mina ögon gör ont. Kom igen nu. Ja, men jag... Okej, nu måste jag fokusera här. Nej, hej! 4 sekunder, okej. Nu är jag sansad. När jag fokuserar. Jag slår mitt igång! Yes! Det är mina damer och herrar. Det var hexagon. Superhexagon. Jag kan prata efter det här. Tack för att du tittade. Glöm inte att gilla videon. Glöm inte att kolla in Smurfans video. Om ni inte har gjort det än. Jag har länken i descriptionen. Så syns vi i en annan video. Så hej då! We'll be right back.